lär sig mer i uppförsbacken. Vi människor, vi har rätt att ha samma förutsättningar och samma värde och liknande. Vi alla är ju trots allt människor och likadana, fast på vårt eget sätt. Man blir starkare i uppförsbacken, och det är de svåra stunderna vi testas. Det som är bra kommer inte fram i mediet. Så vi försökte visa att polisen också står vid vår sida, att vi kan ta hjälp av polisen när vi väl behöver någonting. Sverige känner mig trygg för att här jag har ett hem att bo i. Jag skulle kunna åtnjuta de mänskliga rättigheterna, så skulle jag få svårigheter att röra mig utanför mitt hem. Utan handlingskraft händer ingenting, men utan empati så händer fel saker. Ett citat från Jan Eliasson. Den tillfredsställelse som det ger att ha stått på sig och stått fast vid sina principer och kanske till och med till slutet uppnått resultat, den gör att hjärtat knappast får plats i bröstet.